Här på Drömfabriken i Sandviken anordnades en alldeles egen melodifestival. Och kvällens huvuduppträdande var det lokala bandet Japs. Innan spelningen träffade vi en av medlemmarna i Japs och frågade hur han kände inför kvällens uppträdande. Ska du vara med och uppträda eller? Ja. Ja. Ska det bli kul då? Jajamän. Härligt. Är det spänt? Hur känner du inför uppträdandet? Det känns bra. Under pausen fick publiken rösta på vilken melodi de tyckte var bäst och det bjöds även på fika. Vilken melodi röstade du på? Jag röstade på nummer 6, fick 2 poäng. Och så nummer, vad säger jag, Digilo, Digilej fick 1 poäng. Ja, den var riktigt bra, ja, tycker jag. Ja. Vilken tror du kommer vinna då? Jag tror nummer 6 kommer att vinna. Och mycket riktigt var det melodi nummer 6, Håll om mig, som tog första platsen. När vinnarlåten korats dök kvällens gästartister upp, Mist och Highlights, och avslutade det hela.